tillsammans och välkommen tillbaka till en ny video! Idag sitter jag här i mitt nya rum som inte typ är ett rum än för att jag har bara min säng och min spegel och jag har inte fått göra det till mitt egna rum. Men det är inte den här videon ska handla om utan idag ska videon handla om att jag har fått ett paket. Och det här paketet innehåller min nya kamera och nu har jag sagt det så nu börjar vi. Nu har jag en kniv här och jag ska öppna. Jag tänkte också att jag ska säga att jag ska jämföra, det här är en vloggkamera. Den här vloggkameran ska jag jämföra med min gamla vloggkamera. Det här är alltså Canon PowerShot G7X Mark II. Jag är så himla taggad. Oh my god. Sånt man inte blir kvar. Laddarsladd. Sån här som man har på handleden så att man inte tappar kameran. Batteri. Det är bra att ha. Och så själva laddaren då. Och här i. Jäkla taggad. Alltså jag ska ju vlogga när vi åker till London om typ... Det är 2 veckor exakt idag. Och då är det så kul att ha en bättre vloggkamera. Oh my god. Oh my god. Titta på den. Oh, vad fin. Det här är alltså den nya och det här är den gamla. Och som ni hör, den gamla har liksom såna här som... En sån där band så att man inte ska tappa den som har runt halsen egentligen. Men jag använder inte det för att den, jag har den inte runt halsen. Ja. Och så här är de också från sidan. Men som ni ser är den här kameran mycket mindre än den här. Och den har inte heller någon så här ljud när man skakar. Sen också den nya kameran har så här inbyggt linsskydd. Och den här har... sånt här som man tar av. Sen kan man också ta av, vad heter det, linsen liksom. Och byta ut den. Den gamla kameran har att man kan fälla upp bara så här liksom. Medan den nya kameran kan fälla upp och sen också ner lite. Så att om man vill filma liksom så här så ser man ju fortfarande liksom. Jag tänkte att jag skulle prova båda kamerorna liksom bredvid varandra nu och jämföra lite. Så ni får se liksom så här ljud och ljus och sånt där. Vi startar båda kamerorna. Det här är min gamla. Och som ni ser nu om jag startar den så åker den här ut ännu mer. Alltså den är liksom så här. Och sen är det inte touch på den här skärmen, det är det på den nya. Men jag tänker att jag tar en bild på mitt lilla stativ här. Oj, oj. Och sen så startar vi den nya kameran. Oh, just det, nu måste man hålla på med sådana här settings och grejer. Jaja. Vi får kolla det. Vad är det för datum? Åh, oh, gud. Nu startar jag den. Okej, nu tar vi en bild då på... Ja, så. Okej, vi följer upp här nu då. Och så ska vi vlogga med båda kamerorna. Gud vad läskigt. Det är ju touch på den här skärmen. Som jag sa. Okej, så... det jag ser som är skillnad är att min Sony A5000 har sämre stabilisering. För jag skakar ju med båda händerna. Och sen är det bättre ljus också i Canon-videon. Ja, det är bättre skärpa i Canonen också. Och sen ser jag inte lika gul ut i den. Nu vet jag inte vilken som är liksom den rätta färgen på mig. Men det är också
Fokuset kommer snabbare i Canon-kameran. Jag ska ställa ner nu lite bara. Och så pausa er. Och så ska jag gå runt i huset och kolla hur ljuset funkar. Okej. Okay. Oj, där var lådan. Okej, okay, ska vi se. Fokuset var lite bättre nu på Sony. Nu öppnar jag dörren med min fot. Ljuset är mycket, mycket bättre i Canon-kamera. Alltså gud, jag är så himla lycklig. Jag ska prova gå in på toaletten där det inte är något ljus alls egentligen. Jag ska släcka här. Okej, som ni ser nu så, alltså Canon-kameran tar jag upp mer, alltså av ljuset som finns i rummet. Nu går vi in här. Vi provar att stänga till den helt och hållet. Då är det kolsvart. Men om man öppnar pyttelite så ser man liksom, jag ser mig mer i kameran, alltså Canon-kameran, än vad jag gör i verkligheten. Vilket är helt sjukt. Oj. Och hur den anpassar sig. Ja, men det gick ändå ganska fort. Wow, vilken kamera. Jag är verkligen jättenöjd med mitt köp. Jag tänkte faktiskt att jag skulle slänga in lite klipp från helgen. För att jag skulle vlogga. Men det blir lätt så att när jag är i Branäs. Så tänker jag bara, åh gud, jag ska vlogga, vi har så kul och så. Och det är liksom så, vi har skitkul. Men jag glömmer bort att vlogga. Så jag har filmat lite när vi åker skidor och lite sån här småklipp. Som jag har satt ihop. Så jag slänger in dem här nu i videon mitt i här. Så här kommer lite klipp från Branäs i helgen. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att se att jag har köpt en ny kamera som jag kommer att vlogga med så himla mycket när jag är i London. Jag tänker att jag ska vlogga varje dag då. Och det känns ju mer roligt nu när jag har en lite mindre kamera som får plats i liksom små väskor och sånt. Och sen även en kamera med bättre kvalitet enligt min åsikt. Så det ska bli jätteroligt. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. I så fall kan ni gärna lämna en like. Och så får ni gärna kommentera vad ni vill ha för videos i framtiden och så. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!